Nu undrar du kanske varför jag sitter här och filmar mina fötter. Jo, jag vill bara säga att här kan du sitta med din mobil och göra betalningar över hela världen. Med EOLcoin.com, appen som gör att du kan betala smidigt och säkert till alla i hela världen som har en smartphone. Otroligt vad tekniken går framåt. Det är ju helt fantastiskt.